också. Jag tycker, det sa Jonas där, det du pratade om först också där, att det är ju ingen som håller på att införa en massa IT i vården och e-tjänster för patienter och medborgare bara för att det är roligt att göra det, utan det gör som en effekt, man har ett mål där. Och då är det ett till Jonas där, hur jobbar ni? Om man ska göra sådana här saker för att studera då, att det här med hur man kan styra IT-utvecklingen för att få ut effekt utav det här. Då måste man ju först vara klar över vilken effekt man vill ha och sen ha metoder att göra det här. Det här med e-journaler, jag tror också det att om man nu har journalerna så som de ser ut och de journalsystem man har internt i vården, om man nu låter patienterna få ta del av det här med det sättet, den form som det har och skaffar erkännande för det, så då kommer man att få en rad väldigt stora problem. Många av dem kan man säkert lösa. Det finns ju väldigt mycket myter och fördomar och idéer kring det här, vad som kommer att hända om patienterna får väldigt lätt tillgång till sina journaler och så. En sak som jag hörde häromdagen, jag vet inte om någon kanske vet mer om det än jag, men i Finland, jag vet inte om det är generellt eller om det var på vissa ställen, där får patienterna ut sitt epikris. Efter avslutat vårdtillfälle så får de ut sitt epikris. Och epikrisen då, som är en sammanfattning av vårdepisoden, kan man då skriva på ett sådant sätt att den är både anpassad för sjukvårdens behov och anpassad för att patienten ska kunna se och läsa det där. Och alla andra journalanteckningar kanske inte patienterna är intresserade av och kan ju vara förvirrande, utan man kanske, det här kanske uppfyller de behoven de har. Jag vet inte så mycket mer om det och jag ska försöka sätta in det lite, men att bara göra saker för att de går att göra, då skapar man problem och system som inte gagnar någon. Men om man tänker igenom vad är målet, vad är syftet, hur ska vi göra det här på sådant sätt att det fungerar och vad är, man måste ha bättre processer och bättre precision i syfte, mål, kravställande och att effektstyra utvecklingen. Det kan vara intressant att höra, hur gör man det då? Hur effektstyr man utvecklingen och införandet på ett bra sätt? Det vore intressant att höra om någon har någon idé om det.